Hej sant. Nu tänkte jag göra en hard video för jag har beställt lite från nelly.com och sen så har jag också köpt från två affärer då, Kicks och H&M. Och ja, först visar webbställ från nelly.com och det första här lilla. Och jag tänkte liksom unboxa lite här va. Då har jag helt enkelt beställt de här nagelklistermärkena. Så den ser ut så här och den heter då 3D Nail Stickers och 3D Nail Stickers Conad eller någonting Nail Art Collection. Och det är då jordgubb, banan, äpple, melon och typ apelsin. Och den här kostar, jag köpte en lite dyrare sak som jag kommer visa nu. Och när man handlade för över 500 så fick man ett presentkort på 75 kronor. Och då tänkte jag köpa den här då och den kostar 39. Men med frakt och faktura och sånt där så blev det ganska mycket så vi får betala 32 kronor själva. Så att jag tjänade liksom bara 7 kronor. Men ja, det ser i alla fall ut så här. Men så är det ett lite större paket här. Och jag tror ni kan nog ana lite vad det kan vara. Converse. Nej men jag beställde på nya Converse och jag älskar dem verkligen. Så här ser de ut. Är de inte så snygga? Alltså, kolla här. Ja, nu är de ju så helt nya. Men de är så här piglinegröna kallar jag det. Men det är såna här exakt som såna här piglinglass. Men jag vet inte vad man annars kan kalla det för. Och sen så står det så här på flärpen All Star och här bak. All Star och jag tog i storlek 36 men det är egentligen för stort för mig. Men jag får väl ha någon sula eller någonting. Men de ser i alla fall ut så här. Och de är verkligen jättefina. Vita skosnören of course. Och det är då äkta. Och det jag gillar mest är den här. Och liksom färgen, har ni sett något liknande? Men jag har ju en till då såklart. Ja, jag fick ju bara en då. Men så här ser de ut då. Och alla vet. De kostar 699 kronor. Vilket Converse brukar. Men jag älskar verkligen färgen så att. Nej men ja. Men med frakt och fraktura och sånt där så blev det 738. Man ska vara exakt. Men det var det jag beställde från nelly.com. Och nu tänkte jag visa vad jag köpte på H&M. Då köpte jag sånt där jubler om man ska säga. Med såhär små nageldekorationer. Det är lite svårt att visa nu. Men det är lite olika stjärnor sånt jag kan visa. Jag har det på naglarna. Lite olika. Alltså det var sjukt dåligt. Man fick med ett lim också. Men jag visste inte hur man fick upp det och så. Men det gick, alltså alla ramlade typ av. Men på dumma är alla kvar. Då fick man med en liten här plockare eller man ska säga som man tar upp dem med och den funkar galant. Det här sättet kostade då 40 kronor. Sen på Kicks, jag har tyvärr inte kvar påsarna då som ni kanske märker. Men så köpte jag det här så himla somriga och fina nagellacket. Och det är då det jag på mig. Och det lyser verkligen och det är så himla fin färg. Och det är nummer 244. Alltså gud, egentligen gillar jag inte Depend så mycket men alltså jag faller verkligen för färgen. Men vad är det med dig? Ja, men det var helt enkelt det jag köpt och så. Och ni kan gärna fortsätta gilla videon för en där does my makeup. För jag har fortfarande inte gjort det eller vad man ska säga. Och så kan ni gilla videon för fler videos helt enkelt. Och ni får gärna kommentera om det är någonting ni undrar över. Eller ja, vad som helst så ses vi i nästa video. Hej då!